Johan Reborg och Jonas Gardell möts på tåget. Johan. Hallå! Jonas. Nej men Johan, hej! Johan, hej hej! Jonas. Ska du också till Göteborg? Johan. Jag ska till Skövde faktiskt. Jonas. Jaha, ja. Johan. Men jag tror att det är min plats. Jonas. Ja, jaha, men jag fick en baklänges plats och jag blir så lätt illamående. Är det din? Du vet, jag flyttar på mig. Johan. Nej, sitt kvar det. Sitt kvar du. Jonas. Är det säkert? Johan. Jag kan sätta mig någon annanstans. Han sätter sig, något sätter fram. Och hans sekreterare Michael ringer om hans glömda laddare. Jonas. Johan. Ska du till Skövde? Johan. Ja. Till teatern där. Vad ska du göra i Göteborg då? Jonas. Vi ska ha en sån där inspirationsdag imorgon. Du vet en sån där då man kör sin vanliga stand-up och så säger man något allvarligt på slutet. Johan. Okej. Ja, jag har fått några förfrågningar på sånt där, men har aldrig tackat ja. Vet inte vad jag ska säga riktigt. Jonas. Men du! Det är bra publik. 98% kvinnor. Lite som Ladies Night. Men på dagtid. Och man slipper Brolle och Martin Stenmark. Jonas. Okej. Okay. Ja, kanske det. De fortsätter småprata. Och tåget stannar. Och på grund av fel blir stående. Plötsligt får Jonas ett samtal på sin mobil från sjukhuset om sin sjuka mamma. Han blir alldeles ställd. Vad ska han göra? Men Johan lovar här och då hjälpa Jonas och ta den där inspirationsdagen. Ja. Här var en scen ur Allt faller från 2012. Fantastisk serie där Jonas Gardell och Johan Reborg spelade sig själva i en fantastisk komedi med även lite mörker i sig på många sätt. Samma år som Jonas hyllade serie Torka aldrig tårar utan handskar kom tillsammans med de halvt dolda och de dagar som blommorna blommar. Och naturligtvis inte att glömma en komikers uppväxt. Här är filmen där Reborg faktiskt spelade också. Och det är en fantastisk film. Bygger ju på Jonas liv på mångt och mycket. Och på SVT Play finns även en komikers uppväxt. TV-serien. Jonas, du har gjort så fantastiskt mycket bra. Stort grattis på 60-årsdagen. Du har skrivit litteratur och tv-historia, filmhistoria, allt möjligt. Och komiker, allt vad du har gjort i din karriär. Stort grattis Jonas på 60-årsdagen. Det här var Svenska Film TV-historien. Jonas Gardell, 60 år.